I det här videoklippet tänkte jag presentera snabblån. Snabblån är ofta enkla att ta och nästan vem som helst kan få dem. Snabblånen kan vara små, det kan handla om några tiotals euro upp till flera tusentals euro. Lånetiden så varierar, det betyder alltså att du kan ha en vecka på dig att betala tillbaka lånet, eller du kan ha 2 veckor på dig att betala tillbaka lånet, eller så kan du ha flera månader på dig att betala tillbaka lånet. Här ser du hur mycket du betalar tillbaka sammanlagt, och åldersgränsen varierar beroende på företag. Vissa företag kräver ingen ränta alls om det är första gången du tar ett lån hos dem. Andra företag så har väldigt höga räntor. Överlag har snabblånen höga räntor. Och här ser vi ett exempel. Över 5000% i ränta betalar du för ditt lån. Det här är alltså en mycket hög ränteprocent. Och om du lånar 100 euro så betalar du 139 euro tillbaka på en månad. En orsak till att snabblån inte uppmuntras är att betalningsanmärkningar bland finländare har ökat. En betalningsanmärkning innebär att du inte klarat av att betala tillbaka dina lån. Och om du får en betalningsanmärkning betyder det att du registreras i kreditupplysningsregistret. Det här är illa, för det betyder att du kanske inte får lån i framtiden, även om många år. Och det kan betyda att du inte får hyra en lägenhet om det är så att hyresvärden kontrollerar ifall du har betalningsanmärkningar. Det kan också betyda att du inte får kreditkort från din bank. Så betalningsanmärkningar är något som du ska ta på allvar. Och en lösning är att vara noga med vilka lån du tar, att du kan betala tillbaka dina lån och kontrollera alltid räntan. Också ett litet snabblån blir hastigt ett stort lån om du har närmare 50% ränta och måste betala tillbaka lånet inom en kort tid. Det här kan bli problem och om du inte betalar tillbaka lånet i tid så kommer det att komma ränta på ränta på ränta och det gör att lånet kan bli ganska stort i slutändan.